God morgon Göteborg och välkommen till min vlogg. Jag och Milan har vaknat, klockan är typ 9:30. Jag skulle äta frukost, jag bara tar på mig mjukisar. Är du pigg eller? Ja, jag med. Jag sov upp i någon jävla fucking, jag vet inte vad det här är. För att jag har typ ben in i ben, någonting, inflammation eller något. Så att, snyggt. Men vi ska ner och äta frullen och sen upp igen och typ så här fixa oss och så. Och sen blir det Lissela Berga med Olle och Amanda. Men nu ska vi ner äta i alla fall. God morgon! Hej! Det regnar ute. Jag är glad ändå. Ja, du är med. Här har vi min frukost då. Jag väntar på pannkakorna också. Så tog jag kaffe. Här är Virans tråkigaste. Amanda är ännu mer tråkig. Hon är roligast. Hon tog bacon och äggröra liksom. Bara. Kaffe. Jag kan visa vårt hotellrum. Alltså det är verkligen ingenting märkvärdigt. Men här har vi liksom bott i år och dag varje gång vi åkt till Göteborg. Nu har vi dock första våningen och vi brukar ha de här fönstren, ni vet. Ja, ni som vet, jag bor på Scandic, jag vet inte vad man säger, jag tror man säger Opalen. Ni vet vad jag menar. Jag kan visa för er som inte vet när jag går ut. Så vi har liksom den fulaste utsikten av alla. Men vi har en säng, tv och så har vi spegel. Jag ska sätta i kortet också för jag är så jävla dum i huvudet, jag kan berätta snart. Sen har vi ett badrum. Ja, det var liksom det. Och det här är typ bättre än det vi hade i Marbella. Mamma var bra. Kostade typ 5 gånger slit också. Nej, men jag har ju glömt min laddare. Så att då tänkte jag att ja, men jag lägger telefonen på laddning när jag går och käkar. Nej, då drar man ju ut kortet. Så att den har ju fortfarande liksom, ja, men 9% nu då. För att jag kom precis upp. Man bara, jippi. Heja mig, jag älskar mitt liv. Men jag ska bara fixa mig nu. Sminka mig sådär och byta om för jag tänker inte ta på mig det här. Jag kommer nog ta av med de här också. Ska jag ta Ipren. Jag köpte nässpray och Ipren igår. Ja, nu vet jag vart min Ipren är. Men det var bra. Jo, där ligger de på mitt bord. För att jag är förkyld. Jag har inte corona. Jag testar mig. Tro mig att det finns fortfarande förkylningar. Även fast det finns en pandemi här i världen också. Nej, men det blir Liseberg där i alla fall. Och vädret är ju inte så bra. Det är ju regn liksom. Men jag har fått med mig regnjacka. Så att det ska nog gå skitbra ändå. Färdig fixad och klar. Jag har sminkat mig, borstat tänderna och klätt på mig. Och eftersom att det är regnigt idag så kommer jag ha min regnjacka också. Men jag har ett linne här. Och sen har jag en sweatshirt över. Och så har jag ett par kostymbrallor bara. Vira står och fixar så här. Och snart ska vi gå ner. Och jag laddade inte min telefon idag, som jag sa. Så att den är typ 20%. Mamma var bra. Jag ska vara borta till typ 22 ikväll. Men jag måste bara ta en minut och tacka för den extremt fina responsen jag har fått av min kollektion som jag har sett. För er som har missat den. Jag kunde inte vara nöjdare än vad jag är och jag är så gärna tacksam. Jag fattar fortfarande inte att det liksom är på riktigt. Och jag och Elvira satt här igår och liksom kollade på så här vilken kö vi hamnade i. Och det var så jävla sjukt att se mitt jävla ansikte på Madeleines hemsida. Jag fattar ingenting och jag är evigt tacksam och jag vet inte hur jag ska tacka er. Och jag har fått så jävla fin respons av den. Alla tycker att den är jättefin och så. Och då blir jag extremt varm i hjärtat. Det är så jävla lyhört här. Så man hör ju för fan alla bilar som är ute och åker på kvällen. Alltså de här flexiga bilarna. Och alla jävla grannar. Så jag höll vid och låg och bara... Yep. Men tack som fan, jag älskar er och jag ska göra allt jag kan för att gottgöra det som ni har gjort för mig. För att utan er hade det här aldrig varit tillgängligt. Jag hade aldrig kunnat göra det här. Så tack för att jag har er. Ni... är allt. Nu är vi redo så vi ska gå ner till lobbyn för där väntar de. Och sen drar vi till Liseberg. Och mamma och pappa kommer inte föra med för att Filurobonny är med och man får inte ha hundar på Liseberg. Så det är bara jag, Amanda, Olle och Elvira som ska fara runt där. Men det kommer bli skitkul. Jag är ju en sån som åker allt och det är Elvira också. Jag vet inte om Amanda och Olle är det men vi får väl tvinga dem. Och nu har jag tagit på mig regnjackan så jag ser ut som en mamma som går runt med sina barn. Och så har jag keps också så jag ser liksom helt jävla, ja, för jävligt ut. Det regnar och jag har keps. Men vad fan ska man göra? Mitt hår är för jävligt så jag måste ha det. 20:11 klockan också. Jag fick 29%. Gud vad bra. Men vi har med oss laddare så att man kan ladda där borta. Och vi hoppas typ att Liseberg säljer powerbank eller någonting. För då kan jag köpa en powerbank och ha i telefonen hela tiden. För att jag kommer inte klara mig på 30% på hela dagen. Men jag får ju skylla mig själv eftersom att jag var den som glömde laddare. Nu är vi iväg efter 40 minuter typ. Vi satt i lobbyn i 40 minuter. Väntade på den här jäveln. Men det är för att hon alltid är sen. Man ska säga en halvtimme innan så här. Om vi säger att vi ska iväg 11:30. Säger man vi åker 11. Då kommer hon 11:30. När man egentligen ska iväg. Jag trodde liksom att jag var tidsoptimist eller sådär. Men nej! Jag tror inte det med. Så nu, man ser ju Liseberg där liksom. Där är Gotia Towers. Och vi bor ju här. Fan, nu glömde jag. Jo, kolla.
De där brukar vi bo på, men nu bor vi där. Man bara, var bra. Så nu ska vi ta spårvagn in och sen blir det röj. Det roliga var att de har ju med sin GoPro så man kan sätta sig skithårt runt handen, men de får ändå inte filma. Nej, jag fick inte filma, jag blev så sur. Ja, alltså, man var så jävla arg. Jag började tagga och bara, nej, skit det här! När vi var på väg upp liksom. Men vi åkte Valkyria nu, för det hade vi på vår expressgrej. Nu ska vi gå till mekanika. Sen har vi kö till Flumride 15 och Colorado 14 någonting. Det blir skitkul. Ja, så att det blir väldigt roligt. För att man får inte se så jävla mycket, men vi får försöka filma på någonting. Ja. Grejen är att det är så jävla ologiskt, för de får liksom gratis marknadsföring. Jo, jag blir bara ledsen på fiken. Man får ju på sig klockan liksom. Ja. Och den, alltså, min GoPro sitter lika hårt, så jag blir bara sur. Ja. Men vad fan ska man göra? Nu är vi igång då. Och Amanda sitter liksom med sin 360-kamera, så alla får se henne. Förlåt, om vi ser mig sitta så här, va? Hallå, varför det är så hårt så jävla nära? Eller vet ni, jag snor från Amanda. Så fort att hon har redan ätit upp liksom. Men jag tog 5 pannkakor, en fucking single, för det är tydligen 20-årsgräns här. Och så tog de någon pasta och öl och cider. Ja, det är skitkonstigt. Jag visste inte om att det var 20-årsgräns. De hade fått köpa. Jag bara, va? Jag ska ta en öl. Och hon bara, 20. Jag bara, men det här ska i alla fall bli asgott. Så kör vi. Dags för Hotel Gasten. Hur känner du? Det... lite svajig nu, hur är det? Men den är precis bakom oss här. Och vi har tid 12.45 och klockan är typ det nu, tror jag. Nej, 12.45, jag menar 15.15. 12.45! Nej, så vi har tid precis nu. Och Elvira ska gå först. Jag näst först. Sen Amanda och sen Olle. Så Olle får det värsta. Va? Vad sa du? Nej. Inget. Att jag ska gå sist bara, att det är det bästa man kan göra. Så ja, nu kör vi. Hur tyckte du att det gick då med hotellgasten? Bra. Ja, Elvira typ sprang fram och jag försökte dra bak henne. Men att Amanda drar bak mig, så jag går så här. Och så får jag 100 människor stå och skriker i mitt ansikte. Ja, det var fan sjukt. Ja. Men vad fint där inne. Men skrek ni ens någon gång? Jag skrattade lite grann, okej. Okay. Jag skrek varenda jävla gång. Det var kul. Amanda är psykopat, det är därför. Men nu har vi kö till Flummer 16.13. Men du behöver inte avslöja mig, sluta. Ja, och sen nu ska vi se uppsvinget. Olle, vad tyckte du om Hotel Gaston? Han gick längst bak. Jag tyckte det var mer mysigt än läskigt. De hade gjort väldigt fint där inne. Men det blev man ju inte. Men jag är den största fegisen. Det jag tyckte var läskigast, det var när Amanda sa att en av de äckligaste såg ut som mig. Men den var lite lik. Man alltså, bara, tack. Alltså dragen i ansiktet. Och hon stod där med vit klänning och bara, hon bara, det ser som du, Bella. Jag bara, hela min kamera är blöt. Från Colorado, vi åkte den igen. Men jag har köpt glass och kaffe och de här köpte någon milkshake eller vad. Kör då. Tog ni samma smak? Nej. Det var, inte det var liksom en dryck. Är det bra eller dåligt? Dåligt. Jaha, okej. Okay. Piggy mår ju inte i alla fall. Men vi ska sitta och vänta nu, för vi har tid 18.15 vid Helix. Och det är typ det bästa på Liseberg. Men alltså, det har knappt blivit något vloggande när vi har åkt någonting från min sida. För att de har sagt till oss, de sa till Olle och Amanda när vi åkte upp svinget. Bara, jag gör inte om det där. Men jag får sno deras material, så har ni har säkert fått sett. Men planen är 18.15 Helix, 18.40 Loke. Sen har vi lång tid däremellan till 2019, så då ska åka det här hjulet, Lisbergshjulet. Och sen efter det så har vi 2019 Flumride, 2050 Helix och 21 Flumride. Och efter det blir det mekanika och sen blir det nog hem. Alla är skittrötta, nu är därför jag drar kaffe. Man märker att man blir gammal när man är trött på Liseberg. Jag har liksom legat och sovit. Och de typ repar eller någonting inför Lotta på Liseberg. Klockan är 18.15. Nu blir det Helix, det här är den bästa, alltså på riktigt. Nu åker de. Den är lång också. Den är lite suddig. Ja, jo tack, jag vet. Vad fan har du gjort? Det är, jag har fått vatten. Är du taggad eller? Ja. Ja. Jag har liksom 100 lösa föremål. Ska jag lämna virans också, så jag kommer stå där i en kvart och lämna av mina grejer. Nu åker vi. Felix, vad tyckte du? Det var fett roligt. Ja, och de kom så jävla bra bild på mig och Viran. För jag har liksom proposat så här. Och Elvira satt och bara... Men så har de inte på de där jävla skärmarna, så vi kan inte se den. Men alltså Helix är ju det bästa på Gröna, eller på Liseberg. Vad tycker ni om Helix? Jag älskar Helix. Men grejen är att den är lång också. Alltså vi satt ju där hur länge som helst. Så den har flera lubbar och
efter skruvan så allting. Nu blir det Loke och vi har inte åkt den idag. Sen... Men gud, det snurrar! Ja. Och den här jävla rulltrappan, varenda gång vi ska använda den idag har den varit sönder. Olle försöker smeta undan Loke här, men det låter han inte göra. Så vi sa att man måste vara fyra för att boka för fyra. Men det är inte sant. Man kan ju säkert åka tre. Va? Men vi sa att vi behöver vara fyra. Hur mår ni två då, gamlingar, efter Loke? Nej, jag mår illa nu. Hur mår du? Inte bra. Var den inte rolig? Den var hemskt. Den var kul, men nu var bara... Amanda stod där och liksom försökte inte spy. Men vi kör någon loop nu till Parishjulet eller något. Och sen far vi vidare. Vi tyckte det var kul i alla fall. Ja, den var äcklig. Ja, den var hög som fan. Jag kunde fan inte titta när den åkte upp innan. Nej, det är jätteäckligt, men jag kollade ändå. Men jag började sätta upp mitt hår mitt igen, så jag kunde inte hålla fast. Men jag bara... Nej, man ska kolla på det här. Gifta paret, Amanda går runt och spyr. Ni skulle sett direkt efter Loke, hon bara ställde sig över räcket och bara... Jag mår illa. Och där stod vi utanför och bara... Mm. Men nu ska vi åka någon lugn, vi åker Paris julet för då kan de 60-åringarna chilla. Och jag och Viran kan ha tråkigt. Ja, men man måste ju mötas på mitten här va? Ska vi inte åka de där snurrande bilarna först? Det är så lugnt i tacken då. Olle, va? Ska vi inte åka de där snurrande bilarna först? Nej. Nu sitter vi i en sån här jävla tub och flyger i luften. Vi är halvvägs upp, alltså jag fattar ingenting. Alltså jag mår så dåligt i kroppen just nu. Fy. Men kolla hur fint det är. Har ni roligt? Nej. Det här var faktiskt djurplågeri. Vad heter det? Plågeri. Kolla så ser man fina Göteborg härifrån va? Fan. Hur går det? Jag har åkt det här lite, Fekt. Men det här var jättejobbigt faktiskt. Man ser Lotta på Liseberg borta. Inte för att man ser det nu, för det är en jävla grej i vägen. Den ena sitter och dör. Den andra håller på med en jävla TikTok när det finns den här utsikten att kolla på. Sen jag och Olle, vi sitter och vloggar. Vi är normala. Men när jag var 14 så åkte den här utan problem. Lite som att man ska skita på sig också. Alltså jag gillar inte skit nu alls. Jag känns som att jag ska dö inombords. Jag vet inte hur jag ska ta vägen. Jag vill hoppa ut genom fönstret. Amanda sitter uppe på all panik och nu åker vi uppåt igen. Alltså på riktigt, vi har åkt ett varv och det räcker gott och långt. Vi har suttit i några 10 minuter. Varför? Ja, så nu är det bara upp mot toppen igen då. Antingen är det 2 eller 3 varv, vi vet inte. Amanda bara, vi måste öppna dörren här så jag kan hoppa ut. Eller har du ens sett utsikten? Nej, jag vill inte titta. Jag tycker det är så jobbigt. Ja, det är bara jag och Olle som är Regis. Ska vi åka igen eller? Oh. Är det gott med sockerbad eller? Mm-hmm. Ja, vi båda köpte och vi asrädda för getingar båda två så vi springer iväg varje gång det kommer en. Hur mycket klockan? 2013 och 2019 har vi tögrej här som vi... Ja, vi ska åka flumride i alla fall. Fan, jag kan inte prata. Jag och Viran hade sån jävla tur. Vi åkte ju flumride. Eller vad heter den? Flash. Ja, de har typ bytt namn. Ja, bytt namn. Men den heter flumride så. Och sen skulle vi åka mekanika. Hur heter det? Mekanika. Och vi var de sista som fick gå in och sen stängde de med den här jävla... Fan. Vad det nu heter, när man får gå in. Hur tyckte du att den var? Skittråkig. Nej, men jag kommer ihåg den som att den var roligare. Ja, jag med. Jag är fan besviken. Men jag har köpt en bild på oss också. Från Flumride. Ja, för fan alltså. Ja, så bra. Amanda och Olle åkte inte med oss sista, de två sista. Fett tråkiga. Ja, jättetråkiga. Men jag fick också en chips av några tjejer som bara, vi har vunnit en okej. Jag bara, nej, de bara, jo, jag bara, okej. Så nu ska vi gå och möta upp Amanda och dem. Och sen ska vi hem, för klockan är 10:50. Och de stänger 10:00. Men folk sitter typ och spelar. Men 1-10, hur var dagen? 10:10. Ja. Eller, ja, jo, 10:10. Tycker jag. Amanda och de var fett jävla tråkiga i slutet. Ja, fast de har fan hållit det ganska länge. Men i slutet får faktiskt minuspoäng. De snurrade på mållinjen. Ja, men vi har inte ätit middag heller. Nej, det är fett hungrig. Ja, så vi kanske får få byta på 7 eller någonting. Varför kan inte jag prata? Jag bara... Ja, men bra dag i alla fall. Ja. Så vad tycker ni då? 1-10 hela dagen. Så det finns mycket som drar ner det. Som? Dåliga matställen. Mätt. Amanda, vi var på 1. Ja, men det fanns ju inte så mycket att välja på. De har ju stängt allting. Ja, det var dock sant. Alltså, jag vet ju hur bra det kan vara. Så det kan vara en 7 av 10. Okej. Okay. Olle, 1-10 på den här dagen. 8. 8. Det är rätt bra alltså. Ja, vi gav minuspeng för att ni gav upp som sista alltså, 2. Vi kollade på GES. We are fucking back home. Jag fick ju låna Amanda Olles laddare och nu fick inte jag säga att jag har den, för jag måste ladda min telefon.
Men vi ska upp 10 imorgon, vi får se om jag vloggar. Jag vet inte vad vi ska göra. När går vårt plan eller vad säger? Vi ska typ ut på stan. Ja, ute på stan. Fan vad mysigt. Nej, men jag sa fel, jag menar tåg. Den går säkert, den är runt middag. Men jag köpte hem en macka och en vatten. Sen har jag chipsen som jag fick av tjejerna. Och jag bara säger tack till alla som kom fram idag. Det har varit skitkul att träffa er. Och jag är så trött nu att jag håller på att dö. Och jag har benhinneinflammationer och fan det heter. För att jag har varit förkyld och det har gått ner till mina ben. Så att jag mår i p. Här är min ostfralla och skinka. Och sen köpte jag en korv också, men den åt jag upp på väg. Vi har köpt en wrap, vad tyckte du om den? Den var ganska god, lite ja. Mycket sallad. Men nu blir det chill, kolla serie. Eller vi har börjat kolla Outer Banks. Vad tycker du då? Ja, den är bra. Och sen blir det att sova och gå upp imorgon igen. Så tack för att ni kollade på den här vloggen. Så syns vi antagligen imorgon. Jag ska göra mitt bästa för att kunna starta en vlogg imorgon också. Vill du säga hej då? Hej då! Bye bye! Det är typ första gången jag säger hej då på ett år i mina vloggar.